han gillade ju inte alls mig från början, utan det var ju det var total sågning. Jag spelade inte många matcher 92-93 med han som tränare. Det var ett hemskt år. Ja, jag vet inte varför, men det var ofta att jag fick sitta på bänken och komma in när det var 1 minut kvar. Nu ska du in och visa att du vill spela. Det hände varje match typ. Jag tänkte börja fråga lite med hur du kom in på hockeyn från första början i Danmark där. Och, för hockeyn var väl kanske inte jättestor på den tiden heller. Vi snackar tidigt 80-tal där. Ja, nej, det var faktiskt mina två morbröder som ena var ordförande i en klubb i Köpenhamn och den andra spelade hockey. Och den låg 100 meter från var vi bodde, så att då var det ganska naturligt för mig att börja. Det var inte alls mycket, men det var en sport jag gillade och ja, spela hockey varje dag, var på is varje dag. Det fanns ju gott om tider, och sen spelade jag fotboll bredvid det då, också på sommaren. Så att spela fotboll och hockey upp till jag var 15 år. Mm. Och när bestämde du för att det var hockey du skulle satsa på då? För vad hade du annars för intressen där då, förutom fotbollen och sporten? Nej, det var hockeyn kan man säga, för jag var ju tidigt ganska duktig och kom i A-lag i Danmark när jag var 15 år och var med och spelade om dansk mästerskap redan där. Så hockeyn var mycket för mig. Jag tror redan när jag var 14 år var med i J18-VM, och det var där Lars-Erik Sjöberg upptäckte mig, gamla storbacken i Leksand. Han var ju scout då för New York Rangers och var att titta på ett junior-VM som han tyckte om inte jag hade lust att flytta till Leksand. Så det tog några år med brev fram och tillbaka och några telefonsamtal, och sen hamnade jag i Leksand. Mm. Ja, hur var det att komma till Sverige då? För Sverige var ju ganska stort som dansk och få komma till att spela hockey då. Hur var första tiden i Leksand? Det var ju häftigt. Jag kommer ihåg att titta bara på A-lagsmatcher. Det gick så fort. De tänkte att där kommer jag aldrig att spela. Men det var som sagt bra spelare i juniorlaget och utvecklades varje dag. Och började skolan här också. Men det gick ju inte jättebra. Så jag hoppade av skolan efter 2 månader. Så då blev det ju hockey för hela slanten här med. Och det var ju bra. Mm. Men det var lite tufft eller i början eller? Alltså ställa omställningen eller? Ja, men det var det. Vi var 2 danskar faktiskt som flyttade hit första året och bodde ihop. Så att vi kom nästan aldrig ur lägenheten, utan vi umgicks ju hela året. Och svårt med kompisar, att träffa kompisar. Så jag flyttade faktiskt hem efter första året. Och tänkte att jag flyttar inte tillbaka igen. Men ja, samma gjorde ju han. Men då hörde Leksand av sig och ville jag skulle komma tillbaka. Så att då flyttade man upp själv och fick lov att komma ut och träffa kompisar och umgås med er. Då, ja, jag har ju varit kvar sedan dess. Ja, då började du hitta in i det hela lite mer där. Ja. Sen första tiden då därefter, då, för du får ju vara med och spela en SM-final också. Är det 89 tror jag, mot Djurgården där. Det var ju en riktig rivstart kan man säga. Då. Hur upplevde du det? Ja, det var ju redan andra året kom jag in och var med lite i A-laget. Och det var ju bara 18 gubbar som fick byta om, så jag var ofta startande man och fick börja på bänken och hoppa in efterhand, och det var väl en bra sätt att komma in i A-laget kan man säga, lugnt och städat. Och sen hade vi ett superlag då med alla gamla stjärnor, det var Jarmo, Ivan Hansen, Heinz Ehlers, Burra, Åslin och ja, det var ju Sigge, så att det var en jätteupplevelse. Jag spelade första matchen i Globen också, var final mot Djurgården. Så det var jättehäftigt. Det känns ju som tekniken har alltid varit något som har speglat dig och som har varit lite av din karaktäristiskt för dig. Liksom. Var det redan så från ung att du var väldigt teknisk eller hur? Ja, det var det nog. Men det är också tillbaka till tiden i Danmark, så var det. Jag hade klubba, boll med mig vart jag än var. Varje dag till skolan, hem från skola, i skola. Höll på mycket hela tiden. Och ja, det har väl satt sina spår.
tiden efter där då, finalen mot Djurgården 89, de åren som kommer där, vad har du för starkaste minnen därifrån och de åren? Ja, men 90-talet. Det starkaste är väl, vi gick ner oss lite, vi förlorade ganska mycket spelare efter SM-finalen, och så är det ju, det är många som rycker i spelarna när man är i en final, och ja, vi var väl inte lika bra åren efter, och sen kom Wayne Fleming hit och jag tror han kom 92, och han gillade ju inte alls mig från början, utan det var ju, det var en total sågning. Jag spelade inte många matcher 92-93 med han som tränare. Det var ett hemskt år. Ja, jag vet inte varför, men det var ofta att jag fick sitta på bänken och komma in när det var en minut kvar. Nu ska du in och visa att du vill spela. Det hände varje match typ, och det var ju inte okej. Men så efter det året så ville ju inte han ha mig här heller, så då han skulle vara kvar. Och så att jag fick hitta en annan klubb då. Och då gick jag till Västerås. Mm. Men just där och då kändes det skönt då till och med att få byta då, i och med att du hade hamnat i någon sorts... Ja, alltså det blev ju bra för mig personligen att flytta härifrån. Men helst hade jag varit kvar. Alltid trivs bra, gillar Leksand och det var här jag ville vara. Men såg att det fanns ingen anledning att vara kvar här så länge han var tränare. Och han ville ju inte ha mig heller, så att... För min utveckling var det bra att komma iväg, det var det. Och kom ju tillbaka några år senare också. Ja, och det var ju efter att du haft lite succé där i Rögle. Hur var den tiden då i Rögle? Det var jättebra. Trivdes riktigt bra där nere, både familjen och jag. Hockeymässigt, mysig stad. Och vi hade egentligen tänkt att vi skulle vara kvar där nere, men olöst hörde av sig. Jag frågade om jag ville komma till Leksand igen. Och det var jag inte tveksam, så att vi flyttade hem igen direkt och började i Leksand igen, och det är jag glad för. Mm. Ja, och sen blir det ju, jag tror det är 9 säsonger till där, tror jag. Jo, jag tror det, efter att du kommer tillbaks där. Hur var de åren då? Ni åker ju ur där också, 0-1, va? Ja. Elitserien. Hur var den säsongen om vi börjar där, tänker jag? Ja, det var väl den säsongen med Sandlin, va, tror jag. Kan nog stämma. Alltså vi hade ju räknat med, vi hade ett bra lag. Vi hade, tyckte vi hade värvat bra. Vi tappade väl Challe det året. Och vi hade väl räknat med att vi skulle gå till slutspel och allting. Men det var ingenting som funkade på hela året. Och det spelade ingen roll vad vi gjorde. Förlorade matcherna, kom in i jättedålig trend från början. Och det är ju bara sånt som är jättesvårt att vända på när man sitter i det. Det är ju ofta man säger att man krigar, jobbar, men det är nästan som att man jobbar ännu hårdare och ändå vinner man inga matcher. Det är ibland kommer man in i det där, och det var en jobbig tid, riktigt jobbigt. Så vi åkte ur. Mm. Mycket mentalt då, känner du, som spelade in den säsongen, eller? Ja, men det är det. Det har väl varit där fler gånger också i den trenden att det spelar ingen roll vad du gör. Och vinner du en match och får 3 poäng så tar du ändå inte in på lagen som är ovanför. Utan det gäller att komma in och vinna matcher, men ibland så känns det bara att det spelar ingen roll vad du gör. Torska i alla fall. Mm. Men sen säsongen efter däremot då är ju en... Fantastiskt bra säsong, både för dig och... Du spelade väl med Challe och Loppan där då, va? Mm. Det är ju, vad säger du om den säsongen? Det är ju en helt... Ja, det är ju en av dem som man nästan minns mest från tiden här, tycker jag. Att vi skulle tillbaka. Alla varit kvar. Challe kom väl hem också, och vi började trana och sporta. Jag kommer ihåg att vi var där dagen innan och så kom till match. Det var ju full propp, att det var köer utanför. Och så fortsatte hela säsongen. Det var ju, det var fullsatt varenda hall vi kom till. Det var som vi sa, nu kommer cirkusen till stan igen. Och vi vann ju alla matcher det året. Eller vi hade väl några oavgjorda, men utom 2 mot Tingsryd torskade vi båda 2. Och de var sista tabellen. Så de gillade vi inte, men annars vann vi ju allt. Och i kvalserien... Raka spåret upp igen. Mm.
Ja, för den enheten med Loppan och Challe var ju oerhört stark. Det är ju en av dem man kommer ihåg genom åren. Liksom. Så vad var det som gjorde er så? Var det att ni klickade så bra både på och utanför isen? Eller vad var det som... Ja, men det gjorde vi. Vi umgicks också utanför isen och sen klickade ju på isen. Och där hade vi ju, vad ska man säga, vi hade ju masken med oss innan jag och Loppan. Några år där vi också gick riktigt bra. Det var riktigt kul och vi gjorde massorvis med poäng. Och sen la jag masken av och Challe kom in där istället för. Och det var ju inget, alltså det var ju likvärdigt kan man säga. Det fortsatte bara och det var ju riktigt kul. Vi visste att vi gör poäng varje match och det gjorde vi i stort sett också. Och vi vann alla matcher så att det var skitkul. Mm. Ja, det är väl den säsongen vi möter AIK borta i Globen också. När det är sånt fruktansvärt tryck och du gör ju ett mål som, om man skulle ta upp de mest klassiska målen genom historien, 5 stycken, så skulle du ligga med det, känns det, med ditt skott borta där mot minns du den matchen och det målet? Ja, men alltså det första var det att det var fullsatt innan värmningen i stort sett, så det var ju vitt och blått i hela Globen och en sjuk stämning. Jättetajt match också, viktig match. Så att målchans åt båda håll. Och vi hade Sean i mål, Gauthier, som tog allt. Och vi får läge i powerplay. Challe spelar ner. Jag hade sett luckan över axeln. Så det var chans att skjuta. Den gick in. Den satt bra. Men du kommer ihåg det starkt den idag liksom? Absolut. Ja, det gör jag. Och... ja, det var sjukt roligt. Lika Challe gör ju mål i powerplay också. Så att, det var en sjuk match. Men jag tycker ändå matchen hemma mot AIK när vi liksom säkrar allting. 6-0-matchen hemma i stadion. Det var nog mer än 7000 inne i lilla hallen. Den var helt grym. Alltså, vilken stämning. Det var sjukt. Var det, är det till och med starkaste minnet under hela karriären i Leksand eller bara? Ja, ett av dem i alla fall. Det tycker jag är den 6-0-matchen hemma. Men också, jag tror det var i början av, om det var den kvalserien när vi låg under mot Björklöven med 4-1 efter första perioden. Och folk gick hem. Ja, vi vände och vann med 12-5 eller vad det blev till slut. Folk kom tillbaka igen och det är också en sån här rolig grej. Va? Börja skitdåligt, men spela ut dem till slut i alla fall. Ja. Under de här åren då, vilken kan du välja en spelare som du skulle säga är den bästa spelaren du har spelat med? Eller, du kan ju få nämna flera om du vill, men jag tycker om det är någon som har gjort avtryck på dig. Så. Ja, det finns ju otroligt många. Det gör det. Men en sån som Sigge, Thomas Jonsson när han kom hem från Islanders, han kom ju hem eller redan som var han 27 när han kom hem. Spelar man Per-Erik Eklund, grym spelare, fick spela några år, samma lag som han. Sen var det Masken och Challe, Loppan var också bra. Men sen, det finns ju så många bra spelare som liksom har varit igenom Leksand tycker jag. Men det är ju så, här, det är så roligt som vi hade med Challe och Masken och Loppan, och det var skitkul. Ja. Jag kan ju fråga, det var bästa tränaren du haft? Ja, jag skulle nog säga utan tvekan Jarmo Tolvanen. Ja, som var tränaren när ni gick upp där det året också. Ja. Ja. Vad gjorde han så bra då? Jag tyckte han var duktig hockeytränare först och främst. Men också en bra människa och kunde prata med folk och förklara om det var, om man tyckte, eller man själv tyckte att det går tungt nu. Då var han bra liksom på att kunna, ja men tänk på det här. Gör det här och lite sådana. Jag tycker inte du liksom, du går inte in som du brukar göra i kampen och lite sånt. Få lite hjälp och han var en bra människa. Mm. Och under din tid här i din hockeykarriär så har du ju varit trogen landslaget också väldigt många år och så. Hur var det och hur var det första tiden att få spela i danska landslaget där? Ja, jag var med 20 år i landslaget och vi började ju i C-gruppen, jag kom med som 17-åring, eller 16-åring, 17-åring tror jag redan i A-landslaget. Vi började med, min första turnering var i Ungern, det kommer jag ihåg. Då
var det bara någon vanlig kupp och kom in i pausen och då satt faktiskt folk och rökte i omklädningsrummet. Det är sånt som jag inte glömmer. Då kom jag ju, ja det var ju då jag kom hem från mitt första år i Leksand och fick vara med i landslaget och då hade jag inte riktigt sett i Leksand att folk satt och rökte i pauserna. Men det gjorde man i danska landslaget. Ja, sen blir det väl några öl efter alla matcher också i landslaget. På den tiden, ska sägas. Så det var en mäktig upplevelse. Det var ju liksom spelare som, man ska säga, när jag var 13-14 år som jag såg upp till i Danmark. Som man kom in och så får vara med dem i omklädningsrummet. Det trodde man inte kanske att de skulle sitta och ta en cig i pausen. Men det hände. Sen blev det ju, det var 87 jag var med första året där och sen fick vi in, började komma in lite svenska tränare, Jim Brithén kom in och Micke Lundström var ju där i, ja de var där 4 år båda två. Och det blev ju ändringar på allt sånt där på en gång när de kom då. Sen kunde man ju se också resultatmässigt då, vi var ju i C-gruppen när jag startade. Det var ju matcher mot Sydkorea, Belgien och ja, Rumänien. Och idag har vi liksom gått hela vägen. Så vi åkte upp i B-gruppen, fick stryk där kanske i början. Och sen började vi vinna där och sen gick vi upp i A-gruppen. Där fick vi väl också lite stryk i början. Men vi har lyckats hålla oss kvar i, ja är det 17 år nu eller någonting i A-gruppen. Så det har gått framåt kan man väl säga med dansk hockey. Det måste ju vara häftigt att vara med på hela den utvecklingen också. Du måste ju känna att du har en stor del i den också. I och med att du har varit med både tränare och spelare så pass länge, ända sedan den tiden. Ja, absolut. Absolut. När man tittar på hur det såg ut då i C-gruppen och ja, några år i B-gruppen och sen upp till A-gruppen så var vi ju också ska man säga, samma gäng som har varit med från C-gruppen till B-gruppen och upp till A-gruppen. Det var liksom samma lag som följde med hela vägen kan man säga. Så att, jo, men det känner man. Och sen är det ju kul fortfarande. Nu börjar de falla av här, men annars har det ju också spelats fortfarande med några av dem som var med i landslaget i år. Så det är ju kul. Som spelare då, vilka är det starkaste landslagsminne där? Det är helt klart, vi spelade mot USA i Finland 04, vårt första AVM och vi vann mot dem med 5-2. Och då var det annorlunda uppbyggnad på den tiden så att jag tror det var 4 grupper med 4 i varje. Och vi slog USA och visste att nu är vi klara för A-gruppen nästa år också så att det var ju partaj direkt efter den matchen. Ja, då var det lite öl kanske. Ja, då kanske det var lite. Ja, precis. Ja, men häftigt. Och sen sista tiden som spelare här i Leksand har varit väl kanske, ja, dels åker ni ur där igen, tror jag det är 04 och sen... Ja, jag tror det var, ja, 03. Ja, 03 till och med. Ja, och då 04 är det väl som jag inte har kontrakt här, utan jag tänkte väl att jag skulle, nu skulle jag iväg och prova något annat. Men hittade ju ingenting så att jag var kvar här hela försäsongen och tränade med juniorerna och fick träna lite med A-lag ibland när det fattas lite folk och blev inkallad och lite sånt för att det var ju det året det blev lockout i NHL också så att det kom ju lite bra spelare hit då och till Europa och runt omkring. Men Leksand började dåligt det året i Allsvenskan. Jag kommer inte ihåg om det var 6, 7, 8 matcher eller något in i säsongen så ringer masken och frågar om jag vill spela. Och så skulle jag väl få ett kontrakt på en månad eller någonting. Så det gjorde jag. Och då spelade jag en månad här och det gick väl bra. Vi vann och kom upp i tabellen och jag ledde väl skytteligan. Och när den månaden var slut så fick jag inte vara kvar i alla fall då. Det måste ju vara lite förvånande då, eller hur kände du då? Ja, det var ju jätteförvånande, för att det var ju liksom, jag tänkte, ja men nu ställer jag upp och kom in och liksom hjälpte till det jag kunde och vi vände skeppet och var med i toppen igen och jag ledde skytteligan och allt var fred och fröjd och sen
Sen tror jag att, ja, det var ju absolut inte masken, men jag tror att det var Pirro som var tränare då som inte ville att jag skulle fortsätta. Och, ja, så blev det så. Vad händer sen då? För sen är du runt i några klubbar där efteråt också. Jag såg att du hade varit någon vända i Slovenien också. Ja, men det var, jag åkte och spelade 3 år i Danmark efter Schweiz i Aalborg, som var så schysst att skriva ut mig liksom. Med Heinz som var tränare där. Och spelade 3 år i Aalborg, jättebra. Och då var jag väl nästan 40 år också, så att jag började väl bli gammal där. Så, och familjen ville börja flytta hem mot Leksand igen. Jag kunde väl ha tagit något år till, men vi valde att flytta hem. Och så får man börja tänka på lite liv efter karriären, så att då... Då fick jag faktiskt jobb på Dala-Demokraterna och sälja annonser och spela för Borlänge i Division 1. Och det var kul. Jobbet, jobba och spela hockey. Det fick man ju känna på då. Jobba till 4, åka direkt till Borlänge, byta om och gå på is. Så är ju livet för många. Men det hade man inte prova själv någon gång. Nej, hur var det att prova på det då? Ja, det var tufft. Ja, det var riktigt tufft. Så respekt för de som gör det. Så nej, men då var jag faktiskt jättekul att spela i Borlänge. Vi hade bra lag där också. Och spela där, och sen hörde Randy Edmonds av sig. Han var tränare i Ljubljana i februari, tror jag det var. De hade fått någon skada på någon spelare och skulle försöka ta platsen till slutspel. De låg utanför slutspel och frågade om jag ville komma ner och spela en månad till och se om vi kunde nå slutspelsplatsen i Ljubljana. Och ja, det var inte så mycket att tänka på, utan en månad där och uppleva. Jag har varit uppe i Arnhem med landslaget, det är en fin stad. Så tog chansen och åkte dit, spelade, ja, det var väl en månad. Vi gick inte till slutspel, men det var häftigt att uppleva att spela i den ligan. Det är ju österrikiska ligan, men det är ju 2 slovenska lag, det är Ljubljana och Jesenice. Och vi avslutade mot Jesenice, och det var verkligen en stark upplevelse med, vad ska jag säga, det var väl större hat där än vad det är mellan Leksand och Mora på den tiden. Det var militären med k-pister och skydds när man skulle in i omklädningsrummet från bussen, och det var bara 6 mil emellan, tror jag. Så att det var folk hela vägen som stod och gav fingret till bussen, och det var häftigt. Ja, där är vi väl inte riktigt här än kanske. Nej, inte riktigt. Nej. Ja, men häftigt. Och sen lägger du väl skridskorna på hyllan där då och går över och blir tränare. Kändes det naturligt att bli tränare? Ja, men det tycker jag. Det var liksom att börja. Jag ville ju bli tränare, det hade jag tänkt. Men jag började ganska långt ner, om man säger. Jag började väl med U12 och U13 och gick väl hela vägen upp till de blev U16 och du inte har föräldratränare längre. Och det var väl där jag tog över Häradsbygden i Division 2 ett år. Jag jobbade här som vaktmästare samtidigt. Och sen fick jag erbjudan från Aalborg då att komma dit som tränare. Och tänkte att ja, det är jag redo för. Så flyttade dit och var tränare ett år, men det funkar inte riktigt. Barnen var små och frugan hemma själv med 2 små barn som skulle på hockeyträning och skola och allt vad det var. Så jag valde att flytta hem till Sverige igen, och det var väl då jag tog över damerna här i Leksand när jag flyttade hem igen och var där en säsong. Så också bra, tror jag, för känna på den delen liksom. Och växa in i allting. Och efter det så blev det J20 i Leksand i 1 år och 2 månader. Innan jag fick kliva upp på A-laget då. I september, oktober någonting. Mm. Och den tiden då? Ja, det kom ju. Vi spelade med juniorerna här hemma en match. Och fick väl, Kjalle var sportchef, tror jag det var, om jag kunde prata efter matchen. Jag hade ju ingen aning om vad som hände, men då hade ju Åke Blom och Limpan fått lämna
och frågade om jag ville ta över. Det var dagen efter det var match så, mot AIK hemma här. Och ja, det kom ju som en chock. Så att jag gick på is med dem på, redan efter våran match då, ut med A-laget på lördagen där. Och sen var det match på söndagen. Och så jag och Elias Granat fick kliva in där i tre matcher innan Leffe då kom in. Ja. Och var här då i två säsonger. Mm. Men sen är du ju med 2019 där också va? När vi går upp mot Mora. Ja, det var ju nästan ännu häftigare än att vara med som spelare och vara med som ledare. Det var, ja, det var så. Sjuk känsla. Det var... Vad var skillnaden då? Jättesvårt att säga, men man upplever glädjen på alla, kanske lite mer som ledare än vad du gör som spelare. För då har du ju, klart du är press som tränare och ledare, men när du spelar, då spelar du bara, du kan inte göra något annat. Men som ledare tar du in, jag tror att man tar in mer intryck utifrån och vad som kommer och sådana här saker. Och den matchen uppe i Mora, det var helt galet. Det var en riktigt stark känsla då. Det måste jag säga. Det var sjukt. Ja. Det var det. Och sen hade vi ju stått i Mora året innan också och förklara varför vi inte gick upp då. Ju. Ja. Så att det var riktigt roligt. Kändes det som en... Den betydde väldigt mycket den där säsongen att få den med sig liksom. Ja, men det gjorde det. Helt klart. Ja, vi hade förtjänat också tycker jag. Med den säsongen innan när vi var i bäst av sju mot Mora, torska där uppe och gör en bra säsong igen där vi börjar dåligt men vi tar igen oss hela vägen och hamnar i bäst av sju igen mot Mora och vinner de matcherna liksom. Det var otroligt gå i laget och riktigt roligt. Och sen har du ju varit tränare då i danska landslaget ganska många år nu liksom och... Mm. Hur känner du, var står ni idag och hur har du sett på de senaste åren? Ja, men, alltså, vi tycker ju själva att vi är inne i generationsbyte kan man säga. Att de unga ska komma in i laget nu och börja liksom kunna ta över efter de gamla. Vi har ju ett gäng där med Regin, Frans Nilsen, Mikkel Böttger. De har ju liksom slutat nu i landslaget. Det är ju tunga namn för oss som alla spelar i NHL. Så det finns lite luckor att fylla, men ändå så tycker jag att vi känner att nu blir det jobbigt, nu kan vi åka ur. Men vi gör det rätt bra ändå. Så jag tycker att vi har någonting bra på gång, men vi vill ju vidare. Vi vill inte ligga kvar i det här att det ska vara risk att åka ut, utan vi vill ju spela för kvartsfinaler varje år och det. Tror jag kan komma om några år. Det finns många unga nu som åker till Sverige och som det inte har varit några år. Men nu i år är det massflykt från Danmark till Sverige. Det kommer några riktigt bra unga spelare. Så att, om några år så kan vi vara riktigt bra igen tror jag. Men vi har några mellanår nu. Men jag tycker absolut utvecklingen i Danmark går framåt. Vi har, vad har vi? 14 ishallar eller... Ja, eller vi har ju egentligen 28 ishallar, men alla de som har ishallar, de har två stycken, så det räknas som 28. Så det är egentligen bara ishallar på 14 orter i hela Danmark, så att det är ju det är en jätteliten sport. Men det är ju verkligen en samlad familj kan man säga, alla känner ju alla inom sporten. Så, vilket väl är en fördel, det är verkligen bra sammanhållning och alla vill ju det bästa för dansk hockey. Har du kontakt med många gamla spelare också som du spelar med? Eller? Ja, jag har väl lite kontakt med Levan och Korning och igår spelade jag golf med Jon i Säter. Och de gamla när jag träffar dem här, alltså nu är inte jag hemma så ofta faktiskt, inte under vintern. Jag är hemma mycket på sommaren, men det umgås väl med lite folk runt omkring här. Mm. Vad skulle du säga att Leksand har betytt för dig då? Leksand har väl betytt allt för mig genom från jag flyttade hit och jag är kvar idag. Jag har varit här i 35 år snart och vad ska man säga, Leksand har väl betytt jättemycket för att jag liksom jag är kvar här. Jag
har jobbat här i så pass många år liksom, och byggt upp ett liv. Och det är ju Leksand som hjälpt till med det. Så att, så jag brukar ställa upp när Leksand behöver min hjälp också, vad det nu är.